Nyheter fra Radio 1 1630. Flere 10.000 østtyskere har i dag krysset grensen mellom Øst- og Vest-Berlin etter at den ble åpnet i går. Omkring 1.000 østtyskere skal ha bedt om å få bli i Vest, melder en radiostasjon i Berlin. Sentralkomiteen i det østtyske kommunistpartiet er nå samlet i et krisemøte. Og regjeringen i Danmark besluttet i dag å innføre besøksvisum for østtyskere som kommer på kortvarig besøk. Beslutningen begrunnes med den siste utviklingen i DDR. Det er allerede visumplikt for DDR-borgere som vil besøke Norge. Vi har gått i samma klass i snart ett år. Tears for Fears låg överst en vecka i slutet av oktober med sin Beatles-inspirerade låt Sowing the Seeds of Love. Vi hör den i Tracks i Hits 89 i P3. Klockan är 15. Det blir nyheter från Ekot. De hårda striderna i den rumänska huvudstaden Bukarest har lett till att sovjetisk ambassadpersonal nu hamnat i skottlinjen och nu svävar i livsfara här i Moskva. Situationen förändras dramatiskt här i Moskva. Tidigare idag meddelade sovjetledaren Mikhail Gorbachev att Sovjet ska undersöka vilken hjälp landet ska ge till Rumänien. Gorbachev ville dock inte konkretisera vad för sorts hjälp det handlade om och när den skulle ges. Men för en liten stund sedan gick sovjetiska nyhetsbyrån TASS ut med uppmaningen att Sovjetunionen måste stoppa blodbadet i Rumänien. Sovjetiska liv står i fara enligt TASS. De skriver att beväpnade Ceausescu-trupper intagit en byggnad där sovjetiska anställda vid handelsdelegationen bor med sina familjer. Det har hört skottlossning i byggnaden i meddelat. P3. Ja, vi ska alldeles strax tillbaka till Norrköping och Kaj Kindvall och Tracks. Men dessförinnan så har vi ett par meddelanden när det gäller... Och Hits 89 går då in på slutvarvet. Vi hörde ju 10:an i vår årstabell innan ni här plattan. Och jag i det här fallet är alltså Christer Sandelin. Ett fantastiskt år för Per och Marie i Roxette. Den 14 januari stormade de in direkt på Trackslistans första plats. Och där blev de kvar i ytterligare 4 veckor med The Look. Hela tiden med höga poäng. Och det blev alltså en andra plats här på årslistan. Ja, Roxette blev alltså 2:a bland årets artister. Och årets artist, liksom årets kvinnliga soloartist, det är tjejen som också har årets hit på Trackslistan. Ja, det lät kanske krångligt det där, men det är egentligen inte. Den 1 april klev hon upp på Trackstronen och det var definitivt inget aprilskämt, för det handlar om Madonna. Hon blir kvar där i 4 veckor med den här låten, Like a Prayer.